Hej och välkomna till Sundhult. Idag är tanken att vi ska ge oss på den här äggmobilen. Det är dags att tvätta ur den och så här inne. Men första vi ska göra, det är att ta hand om det här hjulet här som har spruckit. Och försöka få loss det hjulet. Det är ju lite knepigt, men det går att komma åt här uppe och lossa de bräderna där uppe om det skulle vara så. Problemet här är ju att hjulet, det är ju rätt skitigt och så. Så det kan vara lite knepigt att lossa på hjulbultarna. Vi får väl se hur det går. Men annars så är det dags att städa upp äggmobilen för att kunna ta ut dem på den här vallen som är alldeles grön. Våren kommer nu, helt klart. Än så länge så gäller restriktionerna. Så då har vi lite tid på oss att ta fram högtryckstvätten och tvätta ur ordentligt och se att allting är okej här inne. Härligt med solen. Det har varit väldigt mycket regn den senaste tiden. Så nu är det skönt med lite sol. Och då passar jag på att se om jag kan lossa det här hjulet. Det är 70-tals underrede från en husvagn Polar. Se hur det beter sig när det är boggy. Det flyger ju här framme igen. Däcket? Ja. Och sen? Ja. Det går säkert att få av däcket, men ett nypumpat däck där är inte säkert. Frågan är om det går att lyfta här. Det är för högt. Jag får lägga under mig, men jag ska se var den hamnar. Funkar det, va?
Är hjulet löst? Nej. Det var muttrar i alla fall. Inte skruv som gör det lite lättare. Återstår ju att se om det överhuvudtaget går att få det i sidled så mycket så att det går att få väck det. Klart det gör. Det är vi som har konstruerat det. Det är klart att det kommer gå bra. Vi har inte provat det. Vi får väl gräva i åkern annars. Grop under hjulen. Hur ser det ut där bak? Alltså det, nu lättar det ju här. Sen såg man att det gick ner i andra, på andra sidan. Ja, men det borde ju vara positivt. Mm. Men nu kan du väl ta hjulet? Ja, jag bara funderar på om jag ska lyfta så mycket så jag får in tjockare bitar bak. Få upp den en millimeter till eller två. Hämta en slägga. Ja, tack för det. Loss. Mm. Att det kunde sitta så. Mm. Det är det här som är... Ta rengöra. Rengöra den också. Tar vi den till Bojo? Ja. Så fort som möjligt. Så vi kan få dit det. Och vi har fått tag i ett nytt däck till äggmobilen. Så nu kommer den att gå säker för det är ett dubbat vinterdäck vi har. Som vanligt jättebra däckservice av Bojo Däckservice här utanför Ullared. Som hittade ett begagnat däck till oss. Så det är väl bara att montera det här. Om vi kommer åt. Nu känns det ju som att det här är mycket högre än det som vi hade tidigare. Det är lite högre. För på det viset så kunde vi ju få det billigare. I och med att det var ett som han bara hade liggande. Så det var höjden, det var inte bredden är samma? Eller jag kommer inte ihåg. Vi sa att det gör ingenting det... om det är bredare för att fördela trycket. Alltså att det inte ska skära ner så djupt när man kör. 185 är denna. Ja, det var 175. Mm. Det andra. Så då är det någon centimeter extra kanske där. Sen är det ju framförallt inte heller så platt. Så inte så. Det är inte lika platt. Det är inte lika platt. För det. Ser det ut som att alla våra upphallningar håller? Ja, det tyckte det så ut som det i alla fall. Mm. Måste ta in det på andra hållet. Sticka in det i det som går upp i nedgårdbilen där. Det var ju som en liten låda där. För däcken in. Ett julhus typ. Så. Så inga balanseringsvikter. Hur ska vi nu kunna köra? Den var väl perfekt balanserad på en gång? Så kan det vara.
Så. Då provar vi att ta väck och sänker, tycker jag. Och för att se om den är i våg så har vi på draget här så har vi satt en liten vattenpass eller två vattenpass så vi kan se om det är i våg i längsled och i sidled. Och här ser det ju väldigt bra ut så jag tror vi låter klossarna vara kvar där bak så att den står stadigt medan vi tvättar. Så kan vi sedan när vi kopplar in traktorn i draget här och lyfter så kan vi ta väck de här och sen kan vi med hitchkroken på traktorn sänka så lågt så att den går upp i baken så kan vi ta väck det stödet där bak sedan. Så det här blir bra. Så ska vi tvätta ur men då plocka väck verktyg och grejer som vi har. Sen får vi ta och börja tvätta ur och vi har vattenklockor så de kanske inte ska köra med högtryckstvätt för att det ska förstöra ytan på dem. Så de tar vi ut och så diskar vi dem ordentligt istället. Och så måste vi tänka på andra sidan i redarna. Så de får vi ta, men där har vi ju smidigt så att vi kan bara ta ut själva luckan för att tvätta av och rengöra och så. Och så har vi batteriet här till solcellerna. Och så får vi tänka på det när vi kör med högtryckstvätt och så. Att vi kanske ska vara försiktiga här. Men här inne så är det ju solceller och så är det två timers som vi faktiskt inte använder nu. Vi hade tänkt att kunna köra timer på lucka. Nu har vi kört luckan öppen hela tiden. Och så har vi en timer som vi hade tänkt att köra till belysningen. Som vi inte heller har gjort egentligen direkt. Nu kör vi belysningen bara med tryckknappar. Men solcellerna har ju laddat upp ordentligt. Allting ser bra ut. Solcellerna levererar så att vi kan tända belysningen här inne också. Ska vi tänka på det också när vi tvättar. Att de LED-lamporna där så att vi inte förstör dem. Men det ska vara ett tätat skåp, men man vet aldrig hur man har lyckats med tätning så det är bäst att vara försiktig. De här stegarna, de har vi så att hönsen hittar upp i redarna. Väldigt effektivt att ha ett par stycken sådana stegar. Nu sätter jag bara lite eltejp där över så inte vi kan inte få vatten i batteriet. Thank you.
Vi ska fortsätta att tvätta och städa ur äggmobilen. Och så hoppas vi på att fågelinfluensan släpper snart så vi får ta ut dem på grönbete. Så de kan få komma och beta gräset och örterna. Och få ta tillvara på den näringen som kommer från mikrolivet i marken. Och som gör den här äggulan så där härligt extra gul. Och så får de picka, de får äta protein av insekter och annat här över markerna. Riva bort mossan och hjälpa oss att boosta marken så vi får ännu bättre bete till våra betesdjur. Det är mycket höns just nu på kanalen, det vet jag. Men det beror ju på att det här är ju en väldigt stor del av det vi gör på gården just nu. Och då är det just nu att städa äggmobilen och vi kommer att städa upp packeriet så att det är tipptopp. Så att när de nya hönsen börjar värpa så kan vi ta äggen genom vårt egna packeri så att vi kan sälja äggen till alla som vill ha våra ägg. Är du förresten intresserad av den här äggmobilen så har vi en spellista på 2,5 timmar där vi berättar om precis varenda del. Hur vi har tänkt och hur vi gör när vi har byggt äggmobilen. Sen så har vi gjort en del nya tankar kring det. Bland annat så har vi ju luckan öppen dygnet runt nu med, så vi har ingen automation på det. Det blir ju små grejer som man känner efter hur det fungerar efterhand. Vi ska ta och fixa till de här luckorna till redarna som vi har där inne, för det har hönsen lyckats peta bort ibland. Men nu har vi en lösning på det, men det får bli en senare film det. Men sätt en tumme upp om du gillar den här filmen. Titta på den här spellistan här, 2 timmar hur man bygger den här äggmobilen. Så syns vi i en senare film härifrån Sundhult.